Ärade talman, att garantera bättre omständigheter för tredjelandsstuderande och forskare som verkar i EU:s medlemsländer är en målsättning som vi måste jobba för. Enligt alla uppskattningar, bland annat också från Europeiska kommissionen, använder man i Europa betydligt mindre resurser för forskning och utveckling än vad man gör till exempel i USA eller Japan. Samtidigt flyttar många studerande och forskare utomlands på grund av bättre förhållanden och möjligheter. Mitt äldsta barn flyttade till USA eftersom vare sig Finland eller Europa då förstod sig på programmet Linux. Vi kan inte undgå det faktum att Europa idag har en åldrande befolkning och att vi står inför en demografisk utmaning. För att klara av att upprätthålla dagens välfärdsnivå och för att kunna besvara framtidens utmaningar behöver vi därför mera kunskap, innovation och arbetskraft. Vi måste alltså bli, som Carl Bildt också sa, bättre på att attrahera och att behålla de studerande och forskare som verkar inom EU. Det här är något som är speciellt viktigt i tider då den rapporterade skepsisen gentemot invandrare som hotet mot en fri rörlighet kan avskräcka människor i allt högre grad. Bland annat måste ansökningsprocesserna därför bli lättare och snabbare, samtidigt som stödet till dem som kommer till EU också borde vara starkt under hela processens gång. Överlag borde EU:s invandringsbestämmelser och våra unionsprogram med rörlighetsåtgärder i större utsträckning komplettera varandra. Studenter och forskare ska ha möjlighet att stanna i EU också efter en avslutad utbildning. På det här sättet kan vi bättre ta vara på den talang, den expertis och den kreativitet som de här studerandena har och som alla EU:s medlemsländer nu verkligen kommer att behöva. Att underlätta för studenter och forskare att söka jobb och arbeta inom EU såväl under som efter studietiden eller forskarutbytet är någonting jag tror att vi endast har att vinna på. Vi har inte råd att slösa bort den kompetens som kan leda till tillväxt, till välstånd och i förlängningen till nya jobb, det som vi just är i desperat behov av. Tack.